Då så, då är klockan 10.00 och hjärtligt välkomna ska ni vara till ytterligare ett webbinarium från oss på Vaven i Sverige. Jag heter David Ander och jag jobbar som försäljningschef på VA här på Vaven, och jag har jobbat inom VA i ungefär 7 år, och jag ska guida er igenom det här webbinariet som kommer handla om Tegra Dagvattenbrunn Plus. Ett webbinarium som kommer ta någonstans kring 15 minuter. Och om ni vill så får ni jättegärna ställa frågor under tidens gång, och det gör ni ute i våran chatt. Och ute i våran chatt så kommer ni även kunna hitta lite frågor som vi har till er. Och ni kommer även kunna hitta våran broschyr som vi har på våran dagvattenbrunn. Frågorna kommer vi ställa samman och mejla ut alla svar till er som har deltagit i webbinariet. Jag tänkte passa på också att ta lite grann tillfället i akt här att berätta lite grann om hur vi jobbar med innovation på Vaven, och hur vi har valt att arbeta för att få fram den här produkten då, som är Tegra Dagvattenbrunn Plus. Så, vi har då utvecklat en helt ny dagvattenbrunn. Den liknar ingenting som finns på marknaden idag. Och det är otroligt mycket utveckling, det är mycket tanke bakom, och det är väldigt, väldigt många personer involverade för att det ska bli så bra som möjligt. Framförallt så är det personer från alla led, allt ifrån installatör till den som faktiskt ska ta hand om det sen, som är ledningsägaren då. Och det är det vi har fokuserat på. Vi har fokuserat på enkel installation. Det ska vara enkelt att installera. Och vi tycker att det är viktigt att man ska kunna installera en dagvattenbrunn utan att man har någon lyfthjälp eller att man behöver lastare eller annat på plats för att få ner sin dagvattenbrunn. Det ska vara en stabil funktion. Det ska fungera helt enkelt, och det ska vara ett lågt underhållsbehov, något som vi kanske inte ser så mycket hos de traditionella dagvattenbrunnarna som finns idag. Så här är den då, Tegra Dagvattenbrunn Plus, en helt nykonstruerad dagvattenbrunn som är utvecklad för kommuner, står det här i vått och torrt, men den funkar givetvis för alla. Dock så är det ju ledningsägarna som ska ta hand om den sen, som kanske uppskattar det här allra, allra mest. Som jag sa i början här så skulle jag vilja prata lite och berätta för er hur det fungerar när vi utvecklade den här dagvattenbrunnen. Och det ni kan se då är att det är över 1 miljon sålda enheter från förra produktgenerationen på 10 marknader runt om i Europa. Det har tagit strax över 2 år av utvecklingsarbete och olika tester, och man har samarbetat med en stor mängd kommuner och planerare och entreprenörer för att få fram den ultimata dagvattenbrunnen som funkar för alla och fyller alla de behov som ni har. Och det är 3 saker vi har fokuserat på vid produktutvecklingen, kan man säga. Hur snabbt och enkelt, ska jag nog tillägga, kan en dagvattenbrunn installeras? Hur effektiv kan en dagvattenbrunn bli? Och hur många dagvattenbrunnar kan man rengöra på en dag? När vi har slagit samman allt det här så kan man säga att vi har faktiskt lyckats att leverera någonting som vi är helt övertygade om att det här kommer funka otroligt bra för er. Om vi börjar med installationen. Som ni ser här, så är det handtag och stödfot. Den kan alltså installeras av en person, och det går alldeles utmärkt att lyfta den i handtaget, för den väger så pass lite. Den är helt gjord i PP, vilket gör att den är både stark och robust och väger otroligt lite. Den är självklart som man kräver idag. Ska även tillägga att när man köper den här så levereras den utan ståndarör. Det är en plan botten som ni ser längst ner här. Det gör att den kan installeras direkt på underlaget. Så installationen av den här brunnen är extremt enkel, och det går också extremt snabbt och enkelt att göra det. Det var lite kort om installation.
det kanske absolut viktigaste då, det är ju funktionen. Och här har vi en mängd saker som gör otroligt mycket för vad det är som gör den här speciell. Om vi börjar med det mest exceptionella på den här brunnen, det är ju att vi har ett koniskt filter, 360 grader. Och det gör att löv och slam hålls kvar i dagvattenbrunnen och inte åker ut i våra dagvattenledningar, för det är inte där vi vill ha det. Det är också så att det är en extremt bra placering på det, så det gör att sandfångsvolymen inte påverkas. Det gör att vi har otroligt bra flöde. Den är otroligt enkel att spola också och otroligt enkel att underhålla. Och jag vet att det kan finnas frågor och funderingar på om det är så att man inte måste tömma det här filtret hela tiden, men så är inte fallet, utan den är alltså optimalt utformad, vilket gör att du får mindre underhåll på våran Tegra dagvattenbrunn plus än på en vanlig standard dagvattenbrunn. Och risken för ensättning, ja, den minskar ju avsevärt. Och det blir inga översvämningar, utan den funkar otroligt bra. Och det finns otroligt mycket detaljer egentligen om man ska gå in på här, men som sagt, filtret är ju det som man har lagt otroligt mycket tid på, och hålen i filtret är droppformade och det är facettslipad kant så att det verkligen ska bli maximalt flöde. Så man har verkligen gått in på detaljer för att kunna behålla det här otroliga flödet som är. Jag tänkte att vi ska titta lite på en film för att bara visa lite grann hur effektivt vårt filter faktiskt är. Det var ju en film och det är ju i testmiljö. Givetvis har vi provat det här ute hos olika entreprenörer med samma resultat. Den här filmen som ni såg, det har vi mängder av på vår LinkedIn och vår YouTube-kanal. Där kan jag verkligen rekommendera er att följa oss. Där får ni all information som ni behöver. Vi är väldigt, väldigt intresserade av era feedback. Och ni tycker ska produktutvecklas, så att där får ni jättegärna följa oss på LinkedIn. Så att där ni kan ta del, och där kan ni se mycket mer information om många, många fler filmer angående Tegra dagvattenbrunn plus. Vi går vidare och då tittar vi lite grann på rengöringen, på underhållsbehovet på dagvattenbrunnen. Och det man kan säga som är det som är, det är egentligen två saker som är väldigt, väldigt bra. Det är den skålformade botten. Det gör att när man spolar rent den här så får man rent 95% av brunnen. Jämfört med traditionella dagvattenbrunnar där man inte har en skålformad botten och där slam och smuts kan gömma sig i brår och hörn och annat. Sedan så har vi då vattenlåset som går väldigt, väldigt lätt att ta bort. Och
det sitter invändigt som en insats och det gör att den också är väldigt, väldigt lätt att ta bort och det är väldigt, väldigt lätt att, att spola och göra rent precis som det ska vara helt enkelt. Så det gör det hela väldigt, väldigt enkelt. Då så, då är det så här, en liten sammanfattning. Ett vattenlås som faller automatiskt på rätt plats. Det är tydlig grön färg, det är enkelt. 360-filtret, givetvis fantastiskt fint filter som gör att det stannar där och inte går ut i våra ledningar. Det är lätt material, hårt material, det är PP-material. En person kan installera det. Ergonomiskt att jobba med. Planbotten, det är stödfot så att den står stabilt, den är enkelt att installera. Och det är en skålformad botten, inga kanter, inga hörn. Vilket gör det mycket, mycket lättare att rengöra. Skulle det nu vara så att ni har fler frågor, funderingar och lite undringar och sånt så finns jag och alla mina grymma kollegor givetvis tillgängliga. Och det är bara att mejla och ringa och via Lisa Brunnen så att man verkligen får se hur fin dina faktiskt är. Och som jag sa, vi kommer återkomma här inom kort med alla era frågor och svar till alla de som har deltagit i seminariet. Idag. Så stort tack för mig och hoppas ni tyckte att det var bra och tveka inte att återkomma till oss på valen.